En morfolog, en par ord om dagen. Det är världens största organisation, 1,2 miljoner medlemmar i 120 land. Och Norge, det är indelt i ett nummer och det heter 104. Och Norge delas in i distrikter igen, som följer omtrent fylkene. Och distrikten delas igen in i några zoner. Denna zon som vi hör till heter zone 2. Och så ska jag rätt och slett få se. Och lagens etiska norm är att visa medfölelse med dem som lider, stötta de svaga och hjälpa dem som tränger. Och akkurat här passar det. Och någon snack om. Ja, det blir inte bara hon. Det är färdigt.